till Pandora, det här danska bolaget. De har också rapporterat den här morgonen. Ja, det var en bra rapport. Mötte förväntningarna och höjer också marginalmålen för EBITDA då. Mm. Så det här var positivt. Det är inte tillräckligt starkt tror jag för att den ska ralla, men att de höjer prognosen för vinsten är ju, eller för vinstmarginalen är ju såklart positivt. Mm. Det var inte så länge sedan de inkluderades i Disneys försäljningsnätverk i alla butikerna då, tillsammans med en amerikansk konkurrent då. Och det här är ju sånt som driver försäljningen då. Så att analytikerna är väldigt positiva till aktien. Det är ingen som har negativ syn. Aktien har fastnat lite grann och rört sig sidledes under en period. Så att det ska väl till lite mer än den här rapporten. Men den bör väl stärkas, är min gissning i alla fall. Mm. Ska man köpa? Jag tycker den är intressant då. Och den känns inte för dyr på de här nivåerna. Det är ju ett tillväxtbolag det här. Och ja, det är en nisch som verkar gå hem då. Mycket pyssel där, mycket eller hur? Det är, man gör egna smycken exakt, och så va? Exakt. Ja.